Energi, ett exempel med relativ hastighet. Den här klossen väger 10 kg. Observatören A står stilla på marken och har sin koordinat x. Och från dess perspektiv så rör sig klossen med hastigheten 5 meter per sekund åt höger. Initialt men den puttas på av en kraft 6 Newton. Observatör B å andra sidan har en koordinat x prim som rör sig med konstant hastighet 2 m s åt höger. Så totalt ser det ut någonting sånt här. Så från Bs perspektiv, om vi försöker föreställa dig att du är B, så ser det ut som att klossen rör sig med mindre än 5 meter per sekund, När man bestämt 5-2 är 3 meter per sekund. Enligt våra former för relativ rörelse med translation med konstant hastighet. Nu ska vi använda energiresonemang. Först är A, som inte är så svårt. Sen ska vi försöka översätta det till B och i bägge fallen räkna ut sluthastigheten. När den här kraften verkar över de här 10 meterna. Så vi sätter igång. För A är det som sagt inte så svårt. Vi börjar med en rörelseenergi före. Rörelseenergi betecknas här med T och det står alltså bara för en halv mv kvadrat. Vad som kallas 1 och 2 eller före eller efter det får man införa själv. Vi hade kalla det Tf och Te. Men nu kör vi med 1 och 2 här. Då. Så energin den börjar med så tillför vi arbete av den här kraften. Och Det blir alltså mer rörelseenergi efter. Så Därför kan man vara säker på det här plustecknet. Jag brukar föredra W, i boken använder om U för arbete. Men det ska inte vara någon svårighet att översätta det. Här är summan av allt arbete som utförs för att komma från före till efter. Det är alltså före 10 meter och när klassen har gått 10 meter. Så vi skriver ut formerna. Det är konstant kraft. Så även om man ska integrera i allmänhet så blir integralen trivial och det blir bara kraft gånger sträcka. Så Rörelseenergi före plus arbete tillfört av den här kraften, är som en extern kraft. Vi vet inte vem det är som puttar här ska ge den nya rörelseenergin. Som ju alltså måste vara större än den gamla rörelseenergin. Allt det här är känt. Klossen är 10 kg. Utgångshastigheten 5 m N pausar gärna och en tal och Svaret blir 6 m sekund På gymnasiet kan man använda en halv M i kvadrat och F gång S. Så vad är svårigheten här? Jo, att kombinera det med relativ hastighet. Så jag kan vi först börja fundera lite. Enligt vår regel så går man från A till B system genom att ta relativa hastigheten mellan dem. Men är inte med på det så gå tillbaka till videon om relativa hastighet. Så här skulle det betyda att eftersom det här syftar på A så skulle vi behöva dra B's hastighet 2 meter per sekund från den här och den där. Men det känns lite konstigt. Det här är en icke-linjär ekvation i hastigheterna. Det här är inte linjär algebra. Hur ska vi kunna ha en sån här lag för energins bevarande som också gäller för B? När det här är kvadrater och så har vi några extra term här. Jo, den termen måste också transformeras som man säger. För sträckan som klossen rör sig är också kortare från B's perspektiv. Det är inte bara att hastigheterna ser annorlunda ut, utan även sträckan ser annorlunda ut. Och bara som en parentes, man använder ofta ord som ser ut eller verkar. Men jag vill poängtera att B är lika berättigad med A. Om jag är B, då är det A som rör på sig ditåt med 2 meter per sekund. Så när man tänker lite mer utanför sitt eget perspektiv kan man till exempel notera att jorden rör på sig. Men i vårt perspektiv så tycker vi att jorden står stilla. Så kan det vara så att har vi hänsyn till att dra 2 meter per sekund från de här och korrigera sträckan här för den sträckan som b upplever. Kommer det då att stämma det här? För att kunna räkna ut skillnad i sträckorna så måste vi veta vilken tid det tar. för Vi vet hastigheten. Tiden det tar, tar sig de här 10 meterna enligt a har vi från konstant acceleration för det är konstant kraft. Och det gäller den här formen. Kolla att du är med på eller åtminstone kan hitta den här i fysisk handbok för konstant acceleration. V alltså är alltså 5 meter per sekund och accelerationen är den som ges av kraft genom massa. 6 Newton genom 10 kilo. Så mycket acceleration är det. Och att då komma 10 meter, prova att och räkna ut den tiden själv. Vi multiplicerar med 2m genom f. Så får vi den här Och Den kan vi lösa med pq -formeln. Så T är minus halva det här. Plus eller minus, men om vi inte tar plus så blir alltihopa minus. Vi måste ta plus här i det här fallet. Då får vi roten ur. Det här är kvadrat. Minus det som står där, så det blir det här. Så allt är känt. Hade hastigheten varit konstant 5 meter per sekund så hade det tagit 2 sekunder att ta sig 10 meter. När vi puttar så ökar hastigheten så det borde bli mindre än 2 sekunder. Så det är en rimlighetskontroll här. Den här får är ändå lite trasslig med den här rottecknet. Så hur kan det här hjälpa att lösa mysteriet om hur vi kan ha energibevarande ur Bs perspektiv? Hur skulle ekvationen se ut för B? då? Som vi just sa, vi drar av Vb på bägge hastigheterna. Och så måste vi dra av sträckan som B rör sig på tiden T. Så det här är sträckan som klossen verkar ha rört sig enligt B. Och det här är hastigheten som klossen hade först enligt B. Och hastigheten som klossen har efteråt enligt B. Så om energi ska vara bevarat så måste arbetet som tillförs precis vara skillnaden på rörelseenergierna även för B. Det vill säga den här ekvationen måste gälla utan frågetecknet här. Så matematiker kanske skriver upp vänsterled, högerled och sen kollar om de stämmer. Men jag tänker jobba med frågetecknet här och se. Hypotesen är att det här kommer vara lika. Men vi måste visa att de är lika i så fall. Så Vi kan bara utveckla kvadraterna. Då ser vi att den första termen blir v1 kvadrat. Den här första termen s och den här första termen v2 kvadrat. Det är precis de här termerna. Så De tar ut varandra enligt den här ekvationen som den fortfarande är uppfylld. Så då blir det blir kvar korstermen härifrån. Det blir kvar den andra termen här, vb kvadrat, Det blir kvar den termen. Och samma sak här, korstermer. Och så sista termen. Då ser vi att de här två termerna tar ut varandra. Och nu är kvar tre termer. Vi kan förenkla lite. Vi kan dela bort vb överallt. Vi kan gå ihop tvåorna och dela överallt med minus ett. Så får vi den här ganska enkla relationen. Nu ser det ut som en impulsekvation. Fundera mer på varför det är så. Men det ser fortfarande inte så ljust ut för att besvara frågan. Om vi stoppar in det här uttrycket för tiden här. Då har vi något jobbigt rotuttryck. Så är du intresserad av sånt här så pausa nu och gör det här själv. Om du är lite som jag så tycker det är lite kul. Hur kan det vara så att det här på något sätt kommer att funka nu? Så nu provar vi. Vi stoppar in det här t, -t här. Så Då får vi f gånger t. När f går in i roten så försvinner det f och så blir det ett extra f här. Det ser inte så mycket bättre ut men när vi plusar på det här mv så tar den och den ut varandra. Så vänsterledet är nu bara kvar den här rottecknet. Men vad är det här rottecknet? Det ser fortfarande inte så trevligt ut. Jo, den här ekvationen kan vi skriva om så här. Gångerna med 2 och gångerna med m. Då ser vi att det som står här under rottecknet är bara m2v2. Kvadrat, kvadrat. Eftersom det är positivt så blir roten av det blir bara mv2. Så att ekvationen som tur är uppfylld. Så energi är bevarat även ur B's synpunkt. Men vi var tvungna att tänka efter lite för att se att det verkligen är sant. Tycker att det är svårt med så här formler och så, så räcker det för den här uppgiften att stoppa in tal. Så hade du stoppat in vad tiden var här, så kan du bara stoppa in nu vad arbetet är här och vad den ursprungliga rörelseenergin är enligt B. Då får du vad den slutliga rörelseenergin är enligt B. Och därigenom också vad den slutliga hastigheten är enligt B, som är den här kombinationen. Och Den kan vi göra i huvudet. För vi hade ju att det var 6 meter per sekund enligt A. Så svaret kommer att bli 6 meter per sekund minus den här hastigheten. Sluthastigheten hos klostren enligt Bs perspektiv är 4 meter per sekund. En annan liten fråga är hur kan vi vara säkra på att accelerationen här är samma för A och B? Så fundera lite på det utifrån våra former för relativ hastighet. Då borde kunna besvara att accelerationen kommer att se likadan ut i bägge koordinatsystemen. Sen en svårare fråga. Vi använder ju att tiden i sig är samma för bägge observatörerna. Men bara hastigheten blir väldigt stor, alltså jättestor, mot ljusets hastighet som är i storleksordning 10 upphöjt meter per sekund, Då börjar observatörer och inte längre hålla med varandra om tidsmätningar. Så kallad tidsdilatation eller tidsutvidgning. Så vi generaliserar hastighetsadditionen. Vi får inte längre bara dra av det här 2 meter per sekund. Och Det är relativitetsteori. Det ingår inte i den här kursen. En välkänd slutsats av det är att energi är bevarad bara om den här ekvationen gäller för viloenergin hos objekt som inte rör på sig. Och den här ekvationen har haft stor inverkan i fysik, men inte minst i kärnfysik. När det här säger energin som går att få ut av bindningarna i en uranatomkärna. Och Det här pratar vi mer om på kursen inledande nummer fysik. Även du som inte ska läsa den borde vara medveten om de här svårigheterna. Blir du ändå lite intresserad nu så titta gärna på en video om det som jag också har.